Hej, jag heter Jessica Thorn och arbetar som bibliotekarie på Högskolan Väst. I den här filmen så ska jag gå igenom lite kort om sökord, nyckelord och ämnesord. Och vad är vad och vad är det för någonting? Vi kommer att använda oss, eller jag kommer att använda mig av exemplet artikel. Men även böcker, avhandlingar och en del andra källor indexeras med ämnesord för att just bli sökbara. Sökord. Vilka ord som helst, alltså. Det du ofta börjar en sökning med. Tänk så här. Jag behöver en artikel om företagsrekonstruktion. Och då googlar jag på företagsrekonstruktion. Eller så går jag till en databas och söker det här ordet på engelska. Sen har vi nyckelord. Och på engelska brukar vi kalla det för keywords. Och det är ord som författaren ger sin artikel, kanske bok. Och de hittas oftast i närheten av abstract när vi läser våra artiklar. I bilden här så ser ni lite artikelinformation. Ni ser ett del av ett abstract och ni ser keywords. Här har författarna gett sin artikel nyckelorden child, cancer, RCT och oral morphine. Författarna anser att deras artikel handlar om de här fyra orden, ämnesområdena. Och sen då det tredje, ämnesord. Ämnesord är då ord som artikeln indexeras med i databaserna. Indexeras betyder ungefär som att man hashtaggar sina artiklar. Men det sker på ett mycket kontrollerat sätt. Och det gör att artiklarna blir sökbara på ytterligare ett sätt då. Och ämnesorden finns i en ämnesordlista i respektive databas. Men vad är vitsen med ämnesord? Ja, det jag tror ett fenomen heter i min värld kanske kallas något helt annat i forskarvärlden. Och med hjälp av ämnesorden så får jag koll på det och kan använda rätt ord när jag ska söka. Ett exempel. En artikel som handlar om cancer kan sökas fram med sökordet cancer. Författaren ger sin artikel nyckelordet cancer för att den handlar om det. När artikeln sen ska indexeras i databasen PubMed, det vill säga göras sökbar där, får artikeln antagligen ämnesordet neoplasms, för ämnesordet för cancer är neoplasms i PubMed. Och då kan det se ut så här om jag har sökt med det. Citationstecken, neoplasm, citationstecken och inom klamrar mesh. Mesh inom klamrar visar på att det är ett ämnesord i just databasen PubMed. Och artikeln blir ju då således sökbar på fler sätt. Ytterligare ett exempel. En artikel som handlar om mental illness kan sökas fram med frasen mental illness inom citationstecken. Författaren ger sin artikel nyckelordet mental illness för författaren anser att det handlar om det. När artikeln sen ska indexeras i till exempel databasen PsycINFO får artikeln antagligen ämnesordet mental disorder, då ämnesordet för mental illness är mental disorders i PsycINFO. Och det kommer man att se genom att det står DE, citationstecken, mental disorders, om man har använt det ämnesordet. DE visar på att det är ett ämnesord i PsycArticle. Och då blir den här artikeln således sökbar på fler sätt. Man kan också använda ämnesordlistan som inspiration. I början på din sökning så kanske du inte riktigt vet vilka ord jag ska använda. Och här funkar då ämnesorden som en bra ingång till detta. Söker jag i databasen Erik efter ett ämnesord för reading får jag en lång lista med förslag som ni ser till höger här. Ämnesorden i Erik får DE framför sig, till exempel DE reading aloud to others, om jag skulle använda mig av ämnesordet. Ytterligare ett sätt att hitta ämnesord. Är jag till exempel i databasen Business Source Ultimate och letar efter artiklar kan jag vid informationen om den unika artikeln ofta se både författarens nyckelord och de ämnesord artikeln fått i databasen. De är klickbara, sökbara och kan ta mig vidare till de ord och artiklar jag verkligen behöver. I Business Source Ultimate får ämnesordet DE framför sig, till exempel DE Small Business. Om jag kommer att använda mig av det ämnesordet. Hur ska jag söka fram de här ämnesorden då?
Ja, i de olika databaserna får du leta efter olika ingångar och sökfunktioner som kan heta till exempel thesaurus, subjects, subject terms, index terms, apatosaurus of psychological index terms, signal subject headings, mesh database och så vidare. Och när du kommer in i de här ämnesordlistorna, där söker du fram användbara ämnesord. Sen då när du har använt dina ämnesord så kommer det att följa med förkortningar för ämnesorden vid dina ämnesord. Här ser ni några olika. PsykInfo ger dig ämnesord med förkortningen DE. Samma för Erik, Business Source Ultimate, Academic Source Premier, Sociology Source Ultimate och MLA International Bibliography. Söker du ämnesord i PubMed så kommer de att följas av MeSH. Och söker du ämnesord i signal så kommer de följas av antingen MH eller MM. Och är det så att du söker med ämnesord och ska redogöra för din sökning i ditt arbete så ska den här förkortningen med. För vill någon söka om det du har gjort så behöver den personen veta hur du har gått tillväga. Några tips. Kika på databasernas hjälptexter. Använd gärna både sökord och ämnesord. Använd då OR, cancer som sökord, OR, neoplasms som ämnesord. Då fångar du mer. Ibland kan det vara så att du inte hittar något användbart ämnesord. Då är det sökord och nyckelord som gäller. Med det skulle jag vilja säga lycka till. Och fråga oss på biblioteket om det är så att du har funderingar.